Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det onsdag den 18 april tror jag va? Hoppas allt är bra med där ute. Det var ett tag sedan vi sågs nu igen. Men glöm inte att följa mig på Instagram. För att när jag inte gör YouTube-klipp så försöker jag uppdatera på Instagram nu vad jag gör på dagarna. Jag har gjort en hel del sedan vi såg sist. Jag har tvättat alla mina hinderstöd, gjort lite vårfint. Jag har krattat upp det mesta av löven på gården. Ja, allt som behöver skötas på en gård, alltså runt om. Ja, rabatter och grejer och det ena med det andra. Jag har även rensat min köksträdgård och gjort lite fint där och satt lite potatis, men jag ska sätta lite mer. Yes, så jag har gjort en del. Även målat lite, framför typ mina plank om ni ser där borta. Några vita bommar och lite plank och sånt. Och, ja, så det är lite bättre färg på det. Men planen är idag att jag ska fortsätta. Hästarna står just nu och käkar på sin sista morgonhö. Så jag tänkte att jag skulle lina både Zäta och Kontan. Och sen kommer Karo och hon ska släppa Louise hästar i skitmaskinen. Så jag tänkte checka mig ska få gå en liten sväng i skitmaskinen nu på morgonen. Och sen så ska jag, tror jag rider han lite senare idag. Jag tänkte, vi har byggt upp lite travbommar, men jag ska ändra till lite galoppbommar. Tänkte bara så jag har lite fokus i ridningen liksom. Med honom. Och tänker det väl snart att jag ska upp och sätta bus också här. Så, men han får linas lite till först. Och sen ska han upp och sättas igång här med. Och sen ska jag upp på loftet och fixa mina hästartecken. För jag har tvättat några stycken. Jag har tvättat mina paddar, ni vet, linningspaddarna. Och jag har så rörigt bland mina tecken. Jag måste upp och röja. Jag har en kista och jag har det bara ligger och slängt. Så jag måste liksom vika upp i utetecken i olika gram. Innetecken, term i olika gram. Och alla tyna flistäck. Ja, du vet, nej, där är så röra. Så jag började lite morse när jag gav dem frulla och la nu mina flugtecken i en IKEA-kass så länge. Så kanske jag ska in och tvätta dem också idag, för det går rätt snabbt att tvätta dem. Vi vill inte tvätta för mycket i vår vanliga tvättmaskin, för det blir, ja, den blir lite så halvt dålig kanske, det är inte så bra. Men så jag ska nu sätta igång nu först och främst upp och vika några tecken. Jag tror jag tar lite omgångar, lite då och lite då. Så, Och sen ska vi ut med pollarna! Pollarna, pollarna! Men bara följ med så ser vi vad som händer under dagen, för det kommer säkert hoppa hit och hoppa dit och hoppa dit, om jag känner mig själv rätt. Yes, men nu kör vi igång dagen. Har ni sett den värre röra? Alltså kolla. Här ligger tecken överallt nu. Detta var tanken att jag ska försöka och fixa till på något vis. Japp, jag har börjat lite där. IKEA-säcken där är lite checkmates och ponnyn där uppe och där är lite flistecken, innetecken, ja. Men ja, jag kör igång nu helt enkelt. Jag vet inte hur många tarmar tycker jag hade här. Men det är ju ett ytetecket sätta. Och det är helt söndert, så det kan vi bara precis hota ut. Oh. Så. Så, nu har jag kommit en bit på väg. Jag är inte riktigt klar här. Jag har en säck där under som inte är mina tecken, men som jag fick av, så jag inte vet, jag måste lämna tillbaka det. Så nu har alla tecken här som ska tvättas, flugtecknen. Och så lite skrittecken. Sen har jag lagt här nu i min kista att vintertecken som är tjockast ligger nu under sig, som det är sommar här nu snart. Och så ligger här lite innetarm och det är något mer som ska tvättas, men jag har bara vikit ihop för att bli av med det lite. Och så är det något nytt där också, innertecket tunnare och längst ner här ligger de tjocka med magplattor som riktiga om man klipper dem till vintern. Sen är här Mattias Westonsadel som jag tänker att vi nu får sälja, för den kan inte bara ligga här liksom. Putsa upp den och sälja den tänkte jag. Och sen har jag checkmate små tunna tecken här, för någon hel del tecken här nere också, men jag har lagt dem i denna här nu så länge. Och sen så har jag själv något sådana här innetecken man kan ha på våffeln så de kan torka upp och sånt. Och de här som jag, ja, jag visade nog det innan. Och där är också flistecken lite tjockare med en låda med massa bröte i, för det är gamla sadelhängare i där. Men jag tänker att de behåller vi för ifall man ändrar av någon gång i framtiden. Så jag satt upp det bordet där och sen har jag tänkt att
Jag skulle hjälpa Louise lite och få ordning och lägga det snyggt här på hennes också. Eller hon får själv. Men jag tänker att jag flyttar hit det. Så får vi plats med alla balar, rulla in balar och sånt bekymmer. Så har vi liksom bara härifrån. Det tror jag blir super. I think so. Men här är en hel del tecken här nere också nu på marken. Som jag ska ringa till grannen och fråga om hon är intresserad av någonting. Där är något som ska tvättas också. Så jag tänkte ta tag i det nu och se om hon vill komma bort och se om de behöver det. För det är försäljningsstallen min. Så nu ska jag invänta Karo som ska komma här. Och så hon ska få hjälpa mig lyfta bort den balken där. Och hjälpa till att flytta bort tecknen lite snyggt där. Och det sista här. Så blir nu ordning redan. Nu trillar höjt ner på mig. Shit vad rädd jag blev. Så det tänkte jag hon ska få hjälpa mig med. Och så nu ska jag ringa till min andra granne också. Så, nu måste jag ta tag i detta så det är snart klart. Skönt! Puh, yes! Så, nu har jag nog röjt färdigt det mesta här ute. Och där är alla teckena som ska givas bort. Och nu har Karo också kommit. Hon har släppt hästarna i skitmaskinen och hon håller på att mocka boxarna. Så hej till kameran! Hej till kameran! Det är jättefint väder ute nu. Och jag väntar även in mamma som kommer med lunch. Kanon, det är något så ofta. Det är bra när folk kommer hem med lunch till mig. Det älskar jag. Så jag ska äta köttfärslimpa. Ja. Så vet jag inte vad jag ska göra mer nu. För nu har jag ju röjt det mesta. Men vi ska ut på att röja det sista. Vi ska röja Louise och Karos tecken här också. På plats. Så det kan vi visa sen hur snyggt det blir. Lite vårstädning. Eller hur? Ja, det behövs. Ja, det behövs. Lite vårklining. Ja, verkligen. Men pass på, det var fint väder. Ja, eller hur? Jag ska gå ut i hästarna, ska ni få se dem. För det är fyra som går skitten. Är det tjusiga vädret. Och två av mina är nere i hagen med enbart skaltecken. Inget foder. Jag har inte tagit av de teckena. Men jag funderar på, jag ska ta in dem sen och göra vid dem med linan. Så då ska de nog av, eller nej nu ljuger jag för kontan har inget tecken, det är bara säta. Så att jag hittade ett sån här med lite halvhals men bara tunt skal. Och så håller jag på att tvätta mitt Amigo. För säta drar sönder två Amigo förra året. Så att jag fick ta Karls, min andra hästens, och tvätta det nu. Så får han ha det. För det går sönder och här går fyra stycken och jobbar lite i streeten. Louise Z, Checkmate, Lea och Atlanta går där. Och sen var tanken att jag faktiskt ska rida Checkmate lite senare som jag sa. Så jag ska gå ut och se om jag kan fixa lite bommar. Så jag tänkte köra lite galoppbommar från raka. Jag vet inte riktigt, jag har inte bestämt mig än. Jag ska nu köra typ ett steg, fyra, ett steg kanske. Vi får se vad jag hittar på. Någon liten övning. Mest för min egen skulle jag ha något att fokusera på ribbarna. Men vi syns snart igen. Hallå på er. Nu sitter jag här i bilen med mamma. Jag berättade hon var på väg ju. Så vi har ätit en god lunch som hon kom med. Och sen har vi druckit en kopp kaffe i solen. Och nu är vi på väg in och ska fylla på gas i, till grillen i vår gasbehållare. Så vi tänkte vi skulle göra lite nytta så vi kan grilla ikväll. Ska dit? Ja, till vänster. Så det är planen, fylla gas och sen vet jag inte vad vi ska göra. Köksträdgården ja, kan vi lite. Ja, vi ska gå och titta köksträdgården lite grann också. Och det... Vi måste sätta ner de pärorna så ska jag göra för det är redan rensat. Ja. Så vi får ta lite det också nu. Lite nytta så vi kan få lite mat. Det är lite si och så med solen idag. Ja, nu gick den ner igen. Men det är varmt och kvar. Ja, yes. Så nu är vi hemma igen. Och nu ska jag fylla lite jord i sån här planterings... för att jag ska så lite tomatplantor. Jag ska så tomatgurka i växthus. Jag ska köpa sån här plastväxthus som inte kan gå sönder här ute och så som helst om. Så nu ska jag fylla med lite jord och sen ska jag gå in och så lite tomatplantor. Men vi börjar med att fylla lite jord. Igen. Vi ska ha fyra stycken, tänkte jag. Det är bara lagom. Det är bara lite lagom.
då. Så. Så. Nu ska vi se här. Nu ska vi så lite tomater. Och nu har jag varit in och hämtat. Jag har inte tänkt köpa påsar. Utan jag ska så med kärnor direkt från tomaten. Och den här tomaten heter Romantica. Och är god till sallad, snacks, whatever. Så nu så ska vi bara skiva den. Skivar man den. Så man får fram kärnorna. Där var redan kärnor, ser du. Till hur många kärnor vi har i en sån. Om man tänker efter. Ser du? Kan du inte klämma ut dem då? Jo, men det behöver man inte göra ju. Du kan lägga hela den, menar du? Ja. Ja. Så lägger man i tomaten här i jorden. Så, lite gulligt. Och sen häller man lite jord över. Och det blir ju väldigt många, det är skitmånga kärnor i den, ser du. Väldigt mycket kärnor i en sån, liksom. Så. Och sen, frågan är, ska vi ta... Mm. Den kommer bli lite lite av, kan man. Sätt i på. Jaha. Så där var ju... Vi kan sno någon... Oj. Tänkte vi kan sno någon kärna från den. Den hade mycket mer. Ja, till den bara. Ja. Så gjort på det då. Då ska vi se. Så ser det ut nu. Jättesmidigt. Istället för att gå och köpa påsar. Och så kan du välja den tomaten som du själv brukar ha i sallad och grilla. Eller vad nu, whatever du brukar göra. Då tar du bara den direkt ifrån kylskåpet när du köpt den. Tycker jag var suveränt. Återkommer när det har grott sig. Ja, jag visar er en annan vlogg sen. När det händer någonting. Men nu ska vi fylla lite jord. Precis. Ja, de där, men du kan inte ha dem ute i det, om det blir regn. Utan... Nej, nu får de in. Nej. Jag brukar ha dem på en bricka, men jag vet fan vad jag gör den brickan. Den är cool. Så. Så. Jag ska faktiskt göra sådär också. Det var inte dumt. Så nu ska de in i köksfönstret, tänkte jag. Eller på mitt lilla bord jag har där inne. Det där är lite... Ja. Så ska vi se, återkommer jag vad som händer med de här ding, ding, ding. Tårtevitlök. En gammal liten tårtevitlök. Sätt. Så, nu är detta rensat. Ja, jag tänkte jag skulle få sitta all blandad sättlök i denna ju. Tänkte jag. Pu. Eller hur? Ja, men så kan jag sätta dem när de har gott om potatisen här. Så kan jag sätta dem också i landet ju. Kan man göra. Ja. Så. Titta här, nu är vi snart färdiga. Mamma har varit jättegul och rensat hela denna här. Och här kommer komma två sådana här växthus i plast. För det är det som håller hos oss. Så vi ska så tomat och gurka och lite melon ska vi prova till Johannes. Det är inte säkert att det kommer klara sig, men vi ska testa. Och här, mamma har också varit jättesnäll och rensat klart allt det här. Och här planerar att vi ska ha sallad av något slag. Och här har vi sått potatis redan. Ni ser dem där, groddarna. Så har vi sått en tidig sort rocket här och sen ska jag så halva en senare höstvariant. Och här har vi rensat den här baljan här och här kommer att bli blandat med sättlök. Men vi måste fylla på jord i de här två. Och sen har vi jordgubbar längst bort. Men där är några plantor som har dött. Så måste vi köpa nya och lägga halm. Och sen är vi i stort sett snart klara ju. Skönt. Det är roligare om man är två, eller hur? Än att man sitter helt själv här. Ja, jag tycker det är tråkigt att vara själv. Jag brukar ha musik. Men du mamma, jag tror jag ska gå och hämta sekatören direkt. Och ta det här kylskottet på plommonträdet. För det kom plommon jättemycket förra året på det trädet. Men det kommer det inte göra om vi har det här skiten som snor näring. Har du sett? Vadå? Den snor jättemycket näring. Det är kylskottet här längst ner på plommonen. Jag ska gå och hämta sekatören. Kolla här vad jag har lyckats fram. Våra syltar. Så nu ska jag gå på syltar.
Vad skiljer du för? Mamma dansar. Vad är det med dig, Suris? Jag dansar ju. Så nu är Mattias hemma och nu ska han rengöra grillen. Men nu kommer han på en lösning. Så vad jag vill dela med sig. Vad, Mattias? Han har helt gäss här i den här vattenpumpen. Jag ska visa här. Den hänger med. Gäss, diskmedel i vattenpump. Som han ska rengöra med. Och så står vi här och så tänker vi. Varför har vi liksom... De här som vi står och häller ut i och såna här vi pumpar ut i. För att du har jävligt koncentrerat i den. Ja, yeah, där är koncentrerat. Men då kan vi, om man bara diskar för han har lite bråttom så kan man bara spraya den på och så bara diska. Det går mycket snabbare. Och du sparar betydligt mer. Sparar mycket mer. Tips och miljövänligt. Yes. Fast ännu mer miljövänligt om ni köper gulsåpa och häller i. Men vet ni vad? Nu ska Mattias rengöra grillen och jag ska ut med lite sätta bis. Han har stått och fått lite extra mat där inne nu och ätit upp. Och nu ska han få ut och springa lite i linan. Balle. Så Mattias ska in och rengöra grillen i duschspiltan. För jag brukar lägga ut dem grillgrejerna där så får vi mer plats. Kan du komma med en sån? Vad? Säkerköra? Ja, öppna på andra sidan där. Ska hämta en säkerköra så vi kan ta ut grillen. För den står i logen. Och nu blir det mörkt och så blir det ljust. Men vi ska fixa isgrillen, rengöra den. Och sen ska det vara premiärgrillning, för vi har inte grillat innan. Det har kanske ni gjort. Kommentera ner om ni grillat eller ni grillar för gott. Nu är lillfisen igången. Ja. Det var lite varm ändå, fast han bara har ett skott. Det är lite varmt, jag får inte pappa håller om grillen, ja. Vad gör man, pappa? Vad håller du på med, pappa? Ja, Zäta. Ska vi pussa lite på dig? Och han då tar sig lite nu, sakta men säkert, så har vi lite protein. Ja. Vi tar lite till sig. Vi tar lite... Svanspaj, kolla nu bara skit hans hand, det är redan, jag ska spetsa det här. Jag ska spela säkert, jag hittar hans hand. Jag vet inte om jag får dubba den igen. Eller inte hela handen. Lite grann kanske ändå. Så när jag blir av med min riktiga sådana råbörste, hundar har sprungit iväg, men jag hittar inte den rabatten heller. Så det är inte vad persiken om jag hittar på den borsten, min sån lite råare. Ja. Det kan man undra. Får jag en godis i munnen, pappa? Ja. Får jag en godis i munnen, pappa? Ja. Du brukar ge mig. Ja, men det är mer godis i lådan här. Ja, får jag godis i munnen? Ja, tack. Du är bortskämd, du snygging. Så har han tätt sig. Runt. Han bara, han känns hög. Pysar han kunta med dig och går där. Bredvid, ja. Du ska bara jogga lite. Jogga lite. Kuntan, det är din tur sen också.
Mm. Är det kontan? Duktig. Fram. Bra. Framåt. Bra. Bra. Så, när jag sätter ute och går lite på grusvägen här hos oss. Tänkte att han kunde skita av lite, han har bara tagit joggat lite lugnt. Men jag tänkte att vi kan gå ner till dammen och göra tillbaka igen. Men jag går gärna och äta lite gröngräs. Jag har en gröngräs, jag kan man få göra gröngräs. Titta vad gott. Ja, vi har inte så mycket gräs i hagarna fast de går på gräs där nere. Men kan man sno lite här i kanten om man vill. Har det lite lyckt gott. Kan man göra gott i. Vi får se om vi kommer framåt eller om vi bara står här och segar kanske. Gör ingenting. Vi har lite myspis bara. Lite myspis med killen. Tänkte jag skulle gå in på ribarna för sen kom på att jag skulle lägga ut tre bommar där. Så då kan säga att det går med mig in och göra det. Och så blir det färdigt. Jag ska rida checkmate. Men han, jag ska käka mat först ju. När Mattias har fixat grillen så äter först och sen ska jag rida bara. Jag tänkte bara köra lite galoppbommarna. Sen tar vi kontan, den sista man ut. Ah. Är det härligt väder alltså, det är så mysigt. Jag tror att klockan är 5 någonting mer än det kan. Det är så mysigt väder. Visst är det så att jag kan stå här och äta något tugg och till, sa han. Mm. Åh. Så nu är vi inne igen. Jag tänkte att jag duschar en här om dagen. Så jag tänkte att jag tar en sån quick fix till skimmel här på den här på. Så det var lite fläckar lite överallt. Jag tycker inte om det där. Jag tycker inte om det. Nej, jag är överallt. Så tänker jag att det kan få vara lite där nu. Så ska vi se om vi kan få bort de värsta fläckarna i alla fall. Det var lite grus och någon fiskfläck här eller någonting igen. Det kan väl som sagt vara snabbt på skimmen. Du hade väldigt mycket under magen. Du har nu legat i någon dynga. Jag har kissat väldigt mycket i natten så de så färpas boxen måste. Nej, jag har nog legat lite kissfläck tror jag. Så. Nu ska han få komma in i sin box. Och sen ska jag fixa lite kvällsmat. Och sen så ska jag... Ja. Så kan man ändå gå in i din box. Och sen så ska jag... rida checkmate. Jag sa hans box men okej. Okay. Det där var inte din box detta. Men man kan alltid se om gräset godare i andra boxen. Eller hur? Sätta, det var inte din box. Hallå? Jag bara kikar lite så. Jag går snart ut och in i min egen så. Nej men nu ska jag äta kvällsmat i alla fall. Så vi syns om ett tag igen. Så nu är grillen tvättad på plats. Så nu ska vi... Låta den värma lite och sen ska vi äta! Yippie! Ha? Nu blir det grillmat! Lite snabbt här på kvällsingen. Ja, ställmat hyggar. Det blir gott? Ja, det ska bli gott. Tyvärr så gick solen ner precis nu när vi skulle sätta sig äta, men... Det är ändå första grillningen! Yes! Nam, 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 nam. Halloj på er. Saken var så här att jag hade tänkt att jag skulle rida nu här ikväll. Lite senare med checkmate. Men jag hade glömt att jag hade lovat Johannes att vi skulle kolla på en film. Och det är andra gången jag lovar det. Och jag känner att jag måste hålla det nu. Så att jag får rida checkmate imorgon istället helt enkelt. Så nu ska vi gå och välja en film tillsammans och ha lite myskväll här. Ska vi göra. Men jag hoppas annars att ni tyckte det var roligt att hänga med mig idag ändå liksom. Lite och se vad jag gör på min vardag när jag är ledig från jobbet så. Ja, för det händer inte mycket mer nu. Nu blir det liksom, ja. Nu blir det inte mycket mer än att ja, kolla på film och typ ta det lugnt och så.
Och sen blir det sängen, för imorgon är det en ny jobbidag. Men vi får se om jag vloggar imorgon när jag kommer hem från jobbet. För jag tänker så här att eftersom jag nu jobbar så blir det lite så här att jag brukar köra en hel dag och så. Men jag ska försöka lite att det kan bli lite mindre vloggar. Och ändå blir när jag kommer hem från jobbet så får ni ändå hänga på lite vad jag gör. Kommentera. Jag vet att ni har sagt det innan att ni gärna vill se kanske veckovlogg att jag tar lite på dag. Men just nu så funkar det nog bättre om jag bara kör när jag kommer hem från jobbet och kör lite vad jag hittar på då helt enkelt. Eller typ om jag tar med mig kameran och vi kör efter jobbet och ja, något sånt tänker jag mig. Bättre än inget tänker jag i alla fall. Men kommentera gärna om ni tycker att det skulle vara ett bra förslag helt enkelt. Ja, men ni får ha det bäst till nästa gång vi ses allihopa. Mm. Hej då på er!